Här kommer en kort sammanfattning av läget vad gäller Chat Control 2 så här i augusti 2024 när politiken börjar komma tillbaka från semestern. Den utgående EU-kommissionen, den vill fortfarande låta AI granska innehållet i medborgarnas elektroniska meddelanden. Det gäller såväl text som tal, bild, video, ljud och IP-telefoni. Europaparlamentet däremot säger i unikt stor enighet nej till Chat Control 2 i alla dess bärande delar. Detta med hänvisning till grundläggande mänskliga rättigheter. Medlemsstaterna i EU:s ministerråd har kört fast och diskuterade senast client-side scanning på medborgarnas telefoner och datorer, det vill säga spionprogram. Frågan den kommer upp igen på möten i oktober och december. Den svenska regeringen den ger sitt stöd till ministerrådets förslag om client-side scanning. Detta trots att regeringspartierna Moderaterna och Liberalerna sa nej till Chat Control 2 i EU-valrörelsen. Och i den svenska riksdagen, där är det rörigt, där har alla partier utom Centern och Sverigedemokraterna givit sitt stöd till regeringens linje i ministerrådet, det vill säga client-side scanning. Detta trots att alla utom Socialdemokraterna och möjligen Kristdemokraterna sa nej till Chat Control 2 i EU-valrörelsen. Ja, detta är rörigt. I svensk politik så är det alltså bara Centern och Sverigedemokraterna som konsekvent säger nej till Chat Control 2. Sossarna säger konsekvent ja. Och övriga partier de sänder blandade budskap. Det är läget idag och du följer utvecklingen på 5juli.se.